I den här guiden ska vi gå igenom några grundläggande funktioner i Illustrator. Nu har jag startat Illustrator och det första jag får upp är det här startfönstret. Här kan jag öppna mina senaste dokument eller skapa ett nytt. Men jag väljer skapa nytt under arkivmenyn den här gången så att vi ser vad de här olika förinställningarna som finns där betyder. För de här förinställningarna som ligger där, de har jag även i skapa nytt-dialogen. Här kan jag välja om jag gör ett dokument för utskrift eller webb eller för mobil. Väljer jag webb här nere så kan jag se under avancerat, om jag klickar där på avancerat-knappen, så kan jag se att när jag väljer webb så får jag RGB-läge. Jag får rastereffekterna blir 72 pixlar per tum. Och det innebär att skuggor och ludd som jag gör kommer ha den upplösningen. Byter jag till utskrift så ser jag att jag får ett högre värde och dessutom ett smykdokument. Sen storleken på själva dokumentet det ställer jag här uppe. Och sen tar jag och klickar OK. I Illustrator så kan man rita med olika tekniker, men jag tänkte vi skulle börja titta på de här enklaste verktygen som finns. Rektangel och rundad rektangel och så vidare. Och ritar jag med rektangeln här nu på min pappersyta här så får jag ut en vit och svart rektangel. För att ändra färg på den här sen så kan jag använda antingen färgrutor eller färg. Nu drog jag loss den här så att jag ser den lite bättre. I färgrutor så har jag fördefinierade färger och klickar jag på en färg nu så är det den färgen som kommer användas som fyllning. Vill jag ändra färg på ramen kan vi prova att göra det i färg istället då. Då klickar jag på ramen antingen här eller längst ner i verktygslådan. Då klickar jag till så att ramen ligger överlappandes. Nu är det färgen på ramen som jag ändrar. Och för att ändra tjockleken på den så går jag högst upp här i kontrollpanelen och ändrar. Vill jag inte bara chansa på en färg så här så kan jag förstås skriva in de värdena som jag exakt vill ha. Så. För att ställa in linjetjockleken så kan jag också använda linjepaletten. Det är samma värde jag har där. Här har jag också lite fler knappar. Jag kan till exempel göra en aning rundade hörn på den här rektangeln. Eller så kan jag klicka på de här knapparna för att styra hur ramens placering ska vara runt objektet. Och nu kommer det alltså innanför objektet och det här ligger utanför och den där ligger i mitten som standard. Vill jag ha en ännu mer rundad rektangel, ja då väljer jag förstås det verktyget. Och när jag ritar med det verktyget så får jag en bestämd rundning. Vill jag ställa in det där själv, ja då kan jag hålla ner Alt-knappen och klicka till och då får jag upp dialogrutan för rundad rektangel. Och så kan jag bestämma att nej, men nu vill jag att den ska vara, hörnradien ska vara 10. Klickar OK nu, då kommer den rita ut den här rektangeln direkt och nästa gång jag ritar så får jag den här hörnradien på 10. Jag har flera verktyg här under också, till exempel ellips, alltså en cirkel. När jag ritar flera cirklar som jag kanske vill ha på varandra, ja, då är det lite svårt med den här cirkeln för jag börjar ju från vänster när jag ritar. Istället för att göra det så kan jag ju hålla ner Alt-knappen, då utgår jag från mitten när jag ritar. Och det gäller alla verktygen, att hålla ner Alt-knappen och börja rita, ja då ritar jag från mitten. Vill jag flytta på de här eller ta bort dem, ja då använder jag ju svarta pilen och nu tar jag bort några stycken där. Tar vi byter färg på någon också, så. För att markera de här nu så använder jag svarta pilen och ramar in de jag vill markera. Ett annat sätt att markera flera objekt är att hålla ner skiftknappen och klicka på flera objekt. Klicka på något som redan är markerat med skiftknappen, ja då avmarkerar jag det. Om jag nu tar och grupperar de här objekten, det gör jag för att jag ska kunna förklara de här olika pilverktygen vi har i Illustrator. Då har jag svarta pilen nu och tar tag och flyttar. Ja då flyttar jag ju hela gruppen, även om jag bara ta tag i ett utav objekten i gruppen. Sen har jag ju två vita pilar också. Vita pilar med plustecknet, gruppmarkering. Ja, med det verktyget kan jag ta tag i ett objekt i gruppen. Tar jag svarta pilen igen, ja då får jag med mig hela gruppen. Vita pilen utan plustecknet, den kan faktiskt också ta tag i ett objekt i gruppen. Men med det verktyget kan jag också ändra formen. Och för att jag inte ska råka göra det här med misstag så har jag alltså den här gruppmarkeringsverktyget också. För den kan jag absolut inte ändra formen med. Hur jag mycket försöker. Men det kan jag alltså med den här vita pilen och det är den jag använder för att redigera
formen. Sen de här punkterna som blir på allt jag ritar i Illustrator kallas för ankarpunkter. Och de kan antingen vara såna här hörnpunkter eller såna här mjuka punkter som då har riktningslinjer som styr hur formen ska se ut. Ja, nu har vi gått igenom lite grundläggande färger och objekt och de olika pilverktygen.